Hej och välkomna till reportage. Idag befinner vi oss i Kungsbacka som är känt för sitt ej så mångkulturella samhälle. Om man inte ser till bratsen, fjortisarna och bönderna så skapar en viss variation i samhällsstruktur. Men även här finns det guldkorn. Och vi har haft turen att få träffa Ping och han ska berätta för oss hur det är att leva som ung buddhist i Kungsbacka kommun. Hej och välkommen. Tack, tack. Du är buddhist. Hur skulle du förklara din religion för de tittare som inte vet vad den innebär? Jo, för att göra det kortfattat så ansåg vår gud Buddha att vi människor återföds i många olika existenser och att det inte finns någon själ. Det är karman, de onda och de goda gärningarna som bestämmer om vad man kommer att återfödas till. Vår mening med livet är att slippa återfödas och uppnå nirvana som kan förklaras med orden utan gräns. Till exempel att inget föds eller inget dör och inget står stilla eller rör sig. Låter knepigt det där. Och vägen till nirvana kan se olika ut beroende på vilken av de två huvudinriktningarna som man följer. Mahayana eller Theravada. Och jag följer Mahayana. Okej, du sa tidigare att det är ens gärningar som avgör vad man återföds till. Men de flesta människor föds ju med både bra och dåliga egenskaper. I alla fall jag gjorde det. Hur tycker du man ska leva för att få en bättre karma och slippa återfödas för att till slut nå nirvana? Jo, vi har inom buddhismen något som vi kallar för de fyra ädla sanningarna. Man skulle kunna säga att det är en hjälp på vägen, ett recept för hur man blir fri från begär och hur man uppnår nirvana. Följer man dem så är man på god väg. Jaha, så genom att följa det här receptet, som ni för övrigt kan hitta på vår hemsida efter programmet, så kan man alltså nå nirvana. Men nu är det säkert många av våra tittare som undrar hur du gör för att slippa återfödelsens kretslopp. Hur ser en vanlig dag ut för dig? Ja, jag gör mitt bästa för att ta ansvar för mina beslut och jag tar hand om naturen och mina medmänniskor. Och det är det som är mest viktigt, att man bryr sig egentligen. Bara man tänker ett steg längre så har man kommit en bra bit på vägen. Och nu går vi vidare. Men hallå, ska du verkligen äta det där? Är det inte förbjudet att äta kött? Eftersom, ja, jag menar, det krävs att man tar liv för att man ska kunna produceras. Ja, det finns ju en del som tänker så. Men dödandet sker hela tiden, vare sig vi vill eller inte. Även vegetabilisk mat tar ju död på varelser med sina besprutningsmedel och sånt där. Och det här fungerar lite som sinneslagsetiken. Min tanke med att äta är ju just att äta och inte att döda. Så länge som den bakomliggande tanken är god så förlorar man ingen karma på det. Jaha, men det var ju smidigt. Jag föreställer mig buddhismen mer som judendomen, med diverse regler om att äta koshermat till exempel. Jag hade en kompis i grundskolan och som var jude och han fick en hel del kommentarer om hans annorlunda matvanor. Alltså. Ja, och dessutom blir det extra kostnader för skolan när fler människor på skolan behöver specialkost. Och personligen tycker det är skönt att slippa tänka på det liksom. Just nu så mediterar jag. Jag följer den åttafaldiga vägen och vägen ur otillfredsställelsen. Men du går ju i skolan just nu. Missar du ingen lektion? Nej, just nu så har jag rast. Jaha, men om det hade varit lektion, hade du behövt gå och meditera i alla fall? Nej, då hade jag gjort det efter lektionen. Eller när jag har kommit hem från skolan. Jag mediterar så ofta som möjligt, men bara när jag har tid. Jaha, så flexibelt. Vad smart. Personligen trodde jag att ni hade bönetider, precis som islam. Att bönen måste ske under vissa tider på dygnet. Men det stämmer inte, eller? Nej, det gör det inte. Och det hade nog inte fungerat för mig faktiskt. För hade jag behövt gå från lektionerna flera gånger om dagen så hade jag troligtvis halkat efter för mycket i skolan. Och eftersom vishet är en annan av de viktiga inslagen i den åttafaldiga vägen så hade det nog inte fungerat riktigt. Ja, då förstår jag. Jag behövde alla be fem gånger om dagen så hade vi behövt anpassa samhället efter det. Så kort sagt kan man ju säga att meditationsstilen löper på väldigt bra i det svenska samhället. Ja, i det hela, eller i det stora hela. Men jag tycker att det är lite brist på tillflyktsorter. Det är ju inte alltid som grupprummen är lediga direkt. Nej, det är ju förstås. Det sägs att din religion är den fredligaste i världen. Tror du att detta har med meditationen att göra? Ja, det skulle väl kunna vara en av orsakerna. Men jag tror att den största anledningen ligger i en av grundtankarna i religionen. Vid livets slut till exempel kristendomen så hamnar man antingen i himlen eller i helvetet. Efter detta finns ingen återvändo och ingen andra chans. Inom buddhismen däremot så kan man återföras av flera chanser på sig och uppnå nirvana.
Personligen så tror jag att det är detta som har gjort att exempelvis kristendomen har kunnat vara utsatt för väldigt mycket manipulation genom historien, eftersom dina handlingar får så oerhört stora konsekvenser. Förstår, mycket intressant. Han tillhör Theravada-inriktningen som anser att det bara är munkar som kan uppnå nirvana efter döden. Man kan se på hans speciella klädstil också att han är. Jaha, okej. Men kan man se på din klädstil att du tillhör den andra inriktningen då, Mahayana? Nej, det tror jag inte. För jag försöker smälta in så mycket som möjligt med min klädstil. Ja, det kan jag ju se. Och vad jag vet så bär du ju inte kläder som har gjort att djur eller annat har skadats. Eller som är produkter av barnarbete. Det stämmer va? Ja, det stämmer. Det där med barnarbete och att djur inte ska skadas kan jag väl hålla med om. Men att inte sticka ut och uttrycka sin personlighet, det låter enligt mig väldigt tråkigt. Att se ut som alla andra. Jag menar, precis som jag så måste du ju stå för någonting. Jag förstår vad du menar. Men det som jag uttrycker med min klädsel är ju nämligen enkelhet och ödmjukhet och viljan att smälta in. Och du uttrycker det ju bara på ett annorlunda sätt liksom. Men munken som gick förbi innan, han smälte inte in speciellt bra. Det kan jag hålla med om, men det är ju för att samhället inte alltid är anpassat efter religionen. Och nu befinner vi oss faktiskt i Sverige. I ett buddhistiskt land så hade ju inte du smält in speciellt bra till exempel. Sant, det vet väl jag som har besökt en moské i en knäla, en klänning och en halsduk på huvudet. Men tillbaka till skillnaden mellan att följa Theravada och Mahayana. Vad blir konsekvenserna för dig själva i det svenska samhället? Om vi tar munken som exempel. Det kan vara väldigt svårt för honom eftersom att han knappt får äga någonting. Det han äger är i princip en skål och en sil. Och hans levnadsbröd består av bidrag från andra buddhister. Ja, det måste ju vara extremt svårt att leva i Sverige då det inte finns så många buddhister här som kan hjälpa dem att överleva. Nej, precis. Det finns ju inte så många bidragsgivare liksom. Du har fått tacka loppen. Då får jag tacka dig för att du har tagit tiden att delta i vårt program. Och jag hoppas att ni tittare har fått en inblick i buddhismens betydelse och innebörd. Vi ses nästa vecka. Ha det bra. Hej då! Hej då!